Det bästa med LBS-Örebro är att du får träffa så många nya människor som verkligen är passionerade om det de gör. Vilket gör att de blir intresserade och även lär ut väldigt bra. Så jag skulle säga att alla personer här är det bästa. Ja, det bästa med LBS-Örebro är ju att det är en fräsch skola. Liksom väggarna, färger, klassrum. Allt det här liksom har ju en psykologisk effekt på eleven, att han liksom orkar mer och vill ju liksom lära sig, har ju någonting att kolla på när han har rast och sånt.